på här? Idag så tänkte jag göra rosljus. Kanske låter lite konstigt, men det är bara så här ett ljus och ser ut som en ros då. Och då kommer jag smälta ner stearin. Såna här små här nere för att jag behövde såna här. Så de liksom så sitter fast i botten med såna här. Så det tänkte jag smälta. Och vi gör så på Instagram så smälter de bara med en vanlig tändare. Men jag vet absolut inte om det kommer funka. För... ja, alltså det är en tändare. Tyskan. Och till det här så ska det ju, alltså det ska ju bli lite så här rosa. Så då har jag en röd krita här. Som är lite rosa rött typ. Och så tar man bara lite så här mått och gör små duttar på ett här bakplåtspapper. Så stelnar det och sen så börjar man liksom ta de små klutarna och forma dem runt den här själva veken då, som det faktiskt är som det som brinner. Och så formar man det till en ros och sen så tar man då en sån här med rosen på den här då. Så kan man hälla ner lite mer stearin här så liksom sitter den fast där då liksom. Så det tänkte jag göra nu, men jag vet absolut inte om det kommer funka. Men jag testar med en tändare först och sen så får vi se om det går lite. Jag vet inte på vilket annat som man skulle kunna liksom så här smälta den. Vattenbad känns lite så här. Ja, men det känns konstigt bara liksom. Men let's try it out. Det här är förmodligen jätteosmart, men... åh jävlar! You gotta do what you gotta do! Åh helvete, vad coolt! Smält. Kom igen. Nej, bränn inte upp skålen eller någonting. Det vill jag inte vara med. Kom igen, brinn för fan! I need to melt you somehow. Alltså jag fattar verkligen inte hur jag ska kunna smälta det här. Det går så jävla långsamt alltså. Jag skulle typ kunna göra det i ett stormkök. Vad vi nu har dem, och jag tror verkligen inte att pappa vill att jag ska göra det. Fitta. Jag går ut i garaget och kollar om jag hittar någonting. Men först lägger jag in det här på mitt rum. Vi kör en gång till. Jävlar! Och så slocknar det. Alltså det smälter ju snabbt med den här liksom jävla... hårspray. Men jag vill fan inte göra slut på mammas hårspray, för hon kommer bli jättearg. Så jag lägger in det här på mitt rum, så syns vi snart. Okej, ni kommer säga att jag tycker att det är konstigt eller någonting. Men jag googlade precis här bara, hur får man bort stearin från glas? Och så stod det så här, om jag ska få bort stearin från ljuslyktor i glas, då ställer jag mig i mikron. Så då mikrar vi den här då, så smälter det här. Så kan jag göra det här. För jag vet att ni kommer att kanske döma mig lite nu, men alltså det känns verkligen som att mina föräldrar kommer att bli asarga om inte jag kan få bort det där från den. Jag tänker inte efter så mycket innan jag gör grejer, men alltså, nej. Och liksom, så jag sprutar hårspray på den. Det har svält ganska mycket faktiskt, men det brinner fortfarande. Man bara, hallå, vad gör du? Let's hoppa in i the microwave. Jag sprutade så här hårspray på den. Jag vet inte om ni ser mig, jag blir bara blick. Åh jävlar! Den här grejen börjar, alltså den börjar brinna. I mikron.
inte den av. Jag tar fan i mig inte det igen. Alltså mamma och pappa kommer bli skitsörja. Hon har nästan där. Okej, man får bort det brända. Okej. Fan vad det luktar bränt av den då. Hur fan kan hon ens ställa in den i mikron? Den borde ju börja brinna i mikron. Eller då har hon inte den. Men fan vad korkad det är. Jag är ganska korkad. Hon hade inga sån här vekgrejer i sina då förmodligen. För det var bara det som stör in i samma kvar. Är du med? Nu tar vi bort de där stearingrejerna, eller vekarna. Och så mikrar jag. Så. Oh my god. Så, får vi se. Så, nu är det brända borta, men det luktar fortfarande. Jag hoppas att det inte kommer lukta när mamma och pappa kommer hem. För då kommer de bara, vad fan har du gjort? Och då kommer jag bara, förlåt. Ja, that's me. Nu är jag tillbaka och det ska inte finnas någon mer särveken. Så nu lägger jag i en av kritbitarna för jag vet inte riktigt hur det blir. Så mäckrar vi nu. Mikron funkar. Jag vet bara inte hur länge man ska mäckra. Jag kommer vilja stå här hela tiden också, men jag kommer typ bara... Hallå, chilla. Nej, chilla. Får nog stå här ett tag. Okej, har du börjat smälta? Har du börjat smälta? Nej. Okej då. Kör vi igen då. Ja, det börjar smälta. Så nu ställer jag in den där. Men jag går hem till min dator. Jag först ska på toa så jag stänger av det. Och ni får vara tysta. Okej, så jag har smält den. Nu. Okej, så jag har smält den nu och den står här. Och jag tänkte göra bubblorna, eller så här blobbarna. Men kameran har lite batteri, så jag kommer filma lite grann. För den stängs av hela tiden. Och så under tiden som det stelnar tänker jag ladda den. Okej, så ni får bara se lite. Okej. Ni såg säkert att jag så här, droppade ner dem så här på bakplats på det sista klippet eller vad. Men det funkar inte att göra så. Bort med YouTube. Nej men alltså, det funkar inte liksom. När de hade torkat så var de för hårda, för när man böjde dem så bara liksom jag kände med en gång. Och när man tog upp dem när de inte hade torkat så sprack vissa ändå. Men vissa hade ju inte liksom helt torkat. Så då var de så här mosiga och man bara... Jaha. Jag fattar verkligen inte vad de gjorde. För i videon så la de bara i så här en krita och ljusen och... Så här mikrade, eller de tog bara en sån här tändare och så blev det smält i nästa klipp liksom.
Och så liksom bara doppar de ut. Eller så här duttar de ut det. Och sen så bara... Mm. Så vek de... Alltså de vek, de formade dem verkligen. På ljusgrejen. Och jag bara... Vad gör du? Har du en mobil? Där. Jag kan visa om jag hittar. Men nu visar jag er de tre bästa ljusen. Jag tror inte att de helt har stelnat. Men... här är videon. Men det ska bara kolla igen. Se till när det är slut. Ja. Såg ni? Så kolla när de sitter fast. Jätteenkelt för henne eller han att sätta fast dem. Och för mig, alltså det gick inte ens för mig. Som tur var så hade jag ju sparat de här bollarna. Så jag bara duttade, eller jag bara la i mer. Eller jag bara la i det. Så här har jag en ljusstake. Eller en, heter det, veke. Här har jag två stycken. Och här i har jag en. Och så satte jag några så här grejer ner i den. För det tror jag blir fint. Så två av de här ska jag ge bort. Jag tror att det blir de två. Så behåller jag resten själv. Men ja, det här var den här videon. Den gick inte så det jättebra så, men... Ja. Kan alla skriva vad jag gjorde fel? Inte direkt för att ni fick se så jättemycket, för kameran dog ju så. Men ja. Det ni fick se, vad gjorde jag fel? Det kanske var hårsprayen. Maybe it was the hairspray. Oh my god. Ja. Men jag hoppas att ni gillar den här videon och vi syns i nästa. Glöm inte att klicka tummen upp om ni gillar den. Så syns vi imorgon igen, tror jag faktiskt redan. Och idag, nu har jag precis laddat upp en ny video. Och klockan är 6:30. Oj, redan, men gud. Ja, 6:30, men gud. Ja, men jag hoppas ni gillar den, så syns vi nästa. Hej då.